Jag tänkte börja med att titta på ett exempel på hur vi kan arbeta med för att styra ett movieklipp med hjälp av de principer vi tittade på förra modulen. Den här scenen påminner ganska mycket om de jag har sett tidigare, med den skillnaden att vårt bildspel här ligger i ett eget movieklipp. Jag dubbelklickar på det här, så ser vi nere på tidslinjen att vi har våra fem stycken keyframes och varje keyframe är en bild, precis som tidigare. Jag har också två stycken knappar här, som är höger och vänster knappen. Och nu ska jag då skriva koden för att styra just det här movieklippet. Och precis som tidigare så har det här movieklippet fått ett instansnamn. Jag döper det till i-bildspel. Och pilarna heter i-r-knapp och i-l-knapp. Och jag är fullkomligt medveten om att jag är ganska inkonsekvent när det gäller svenska och engelska. Då så tar vi fram vårt actions-fönster. Och så börjar vi skriva. Jag börjar med att skriva stopp. För jag vill ju att min film ska stanna. Men jag vill ju också att det här bildspels-movieklippet jag gjorde ska stanna. Och då kommer vi in till en av de viktigaste centrala punkterna när man vill nå andra saker. Jag skriver först i bildspel, för det var instansnamnet för det som jag vill kunna styra. Punkt, stopp. Och den här punkten är bland de mer centrala tecknen vi har vid ActionScript faktiskt. För att alltid när vi vill nå någonting som är kopplat till någonting annat, eller någonting inuti någonting annat, så använder vi punkt för att beskriva den här, att det hör ihop på något sätt. Sen våra knappar för att lägga till våra händelselyssnare gör vi precis som tidigare. Så jag kommer faktiskt att pausa under tiden jag skriver det för att spara in tid för er. Så här, det här är inget nytt, det här har ni sett tidigare. Och jag kan också snabbt klistra in själva funktionshuvudet och avslutet. Och så här ser det ut, fortfarande inget nytt. Men nu kommer jag då till att vi vill styra det här andra bildspelet för att gå framåt och tillbaka. Och vi använder faktiskt exakt samma princip som när jag skrev i bildspel.stopp. Jag skriver i bildspel.prevframe. Och så gör vi likadant med nextframe. Och det vi gör då är att istället för att tala om att själva huvudfilmen ska gå en frame fram eller bak, så säger vi nu att det här movieklippet i bildspel ska gå en bildruta bakåt eller en bildruta framåt. Så jag tänkte att vi provkör vår film och ser hur det fungerar. Och det verkar fungera alldeles klockrent.